Yo, what up och välkommen till en ny video. Idag är det del 5 utav Detroit Became Human. Och vi fortsätter väl bara att köra rakt in i videon. Och i det förra avsnittet så dog Conor McGregor. Inte alls bra. Men, vi räddade ungen. Och vi dödade en människa. Vilket inte är bra när man är en robot. Men det skiter vi just nu och kör rakt in i del 5. Och, nej. Glöm inte bort att gilla. Så nu kör vi Joins Cafe. Okej. What are we gonna do? Här kommer den här konstiga bussen igen. On the road again. Och så är det downtown. Det är en låt som går downtown. Jag har glömt hur den går. Vem är du då? Ja, just det, där är hon ju. All right. End of the line. What? Over. End of the line. Yeah, you're gonna have to leave. Oh, nej, nej, det vill vi inte göra. Pålitlig. Ja, men det är bra. Väck. Vi får väcka henne. We have to go. Stackars unge. Res dig. Come with me. Kliv av bussen. Okidoki. Stanna här. Husum. Do you know if there's any other place we could spend the night? I have no idea. Jag är så arg. Should I have to leave? Arg, jag menar elak. Men vi är ju... Jag har en flicka med mig. Hallå. Du kan ju inte påstå att vi måste hoppa av här. Ja. Nej, nej, ja, men jag vill ju prata med honom. Jaha, vad ska vi nu göra då? Det regnar och vi är ensamma. Vi måste ju hitta någonting till henne. We'll find somewhere to spend the night. Ja, vi är så illa tvunget ju. Kan vi inte lyfta henne istället? Nej. Hitta skydd för natten. Kan vi inte hjälpa henne? Come on, Alice. We've got to hurry. Vi går över till dem först. Men nu går hon snabbare i alla fall. Så det är gött. Vad är det för natt? Ja, vi pratar. We need a place to stay. Do you know anywhere we could spend the night? No. Ja, det var schysst. Ja, det var... Gud, vad elak. Gud, jag har i alla fall sagt nej. Nu ska vi se. Där är någonting. Vad är det någonstans? Titta runt. Okej. Ska vi se. Vaka. Gå tillbaka. Va? Ja, nu går ni här. Gå över. Jag har blivit överkörd nu. Så här kan vi nog kolla. Eller? Men jag kan inte gå upp där. Jo, nu så. Men kan du gå upp? Ja. Alice, you're freezing cold. Ja, vi... I'm okay. I'm not so cold. Nej, inte alls. You look lost. We have nowhere to go. I know someone who can help you. Jag gillar han. But that's on the other side of town. We need a place for tonight. What the? He's a teleporter. Okay. Let's keep on moving. Come on. Vi har inte ens använt någon buss. Vi får gå hit. Jag tror det var hit. Vänta. Där borta har vi två. Där har vi en. Vi får... Ja, men vad händer? Vi får gå bort dit. Eller vänta.
Det är... Ja, vi går bort dit. Follow me, Alice. I'm gonna show you a whole new world in Detroit. Gå in här då. Jag ser bara... Look, the store is still open. Yes. Maybe we should go inside. At least you'll be out of the cold. Prata. Hello. What do you want? I want to talk to you. I'm with a little girl, and we have nowhere to go. Could you spare some money so we can get a room for tonight? Shit. A homeless android? Ah, that's the best yet. Look, this is a convenience store, not the Salvation Army, okay? Kan du vara snäll? You better go if you're not gonna buy anything. Varför så arg? Nej, det kan vi inte göra. Nej. Nej, det kan vi inte göra. Nej, vi drar inte vapen. Vi kan inte göra det. Alltså, tar vi någonting så åker vi dit direkt. Och han håller väl ögonen på oss nu. Nej, det gör han inte. Gud. Men hallå! Ja. Hon behöver ju någonting som kan hålla henne varm. Finns det någonting här? Det ser ju inte så ut i alla fall. Vad ska jag med det till? Det fanns ju ingenting som jag vill ha. Aj. Vi pratar med henne. Nej! Jag tog fel! Fan, jag vill inte... Nej! Knock them down? But why? Please. Alice, just trust me. Ja. Men vad fan ska jag göra till henne då? Vad ska du nu göra? Kan vi ta pengarna? You all right? Are you hurt? Snälla. Don't worry. Ta för fan. Fort! They made a lot of noise. Come on, let's go. Fuck yes. Nu rånar vi också folk. Nej. Spring för guds skull. Snälla, säger jag borta. Gött! Fuck! Ja, just det. We have some cash now. You used me to steal that money. Ja, how jo, could you do that? I trusted you. Får be om ursäkt. Förlåt. You're right. I shouldn't have done that. Yes. I'm sorry, Alice. I'll never do it again. Vi är tillbaka där vi var. Men vi behövde ta med handen. Gött snack. Det var ju smidigt. Vi går rakt fram. Det är ett motell där med. Så det är gött. Okej, vad ska vi nu då? Vi har skjutit en människa. Vi har snott pengar. Det kan inte bli värre nu. Här är en till. Men vi går fan inte in och snor mer pengar. Det gör vi inte. Warm in here. You'll feel better in no time. Kan vi inte köpa någonting? Det kostar säkert 550 då. Andra kläder. Nej, alltså det går inte. Han kommer ju vakna. I'll be first. What are you doing? They're not our clothes. We need them, Alice. You need something warm, and I need to get rid of this uniform. But that's stealing. Ivy. We can't do that. Nej, det kan vi inte göra. Okej, vi får inte stjäla då. Nej, det är inte rätt. You're right. We won't do it, okay?
Nej, du är smart, unge. Nej, då går vi ut härifrån. Läs. Nej, jag vill inte läsa den. Nej, lägg ner den igen. Det vill vi inte läsa. Ska vi inte gå då? Lämna. Ah, shit, vad händer? Let's go. Vi kollar lite överallt då. Hon kommer ju typ dö utav kyla snart. Okej, nu ska vi se. Finns det någonting här? Hitta skydd för natten. Vi har ingenting. Där finns motell. Det finns så mycket som helst där borta. Ja, dit går vi inte. Då dör vi ju direkt. Vi får gå in på... A motel. Ja. Looks like we found a place to stay. Så, gå in. Det... Ja, men vad fan? We're not going in. We can't, Alice. Nej, men hon kan. I'll never give a room to an android. We have to get rid of this uniform. Or go somewhere else. Ja, men... Åh, vad jobbigt det blev. Men vi kan ju inte gå hit bort. Tänk inte gå in i den där gränden där ju. Det gör vi inte. Hitta kläder. Ja, men vi har ju hittat kläder. Finns det någonting här då? Hur man kommer in här. Titta. Är det fint eller är det fult? At least we'd be out of the rain. Ja, men det ser ju jättesäkert ut. I don't like this place. Nej, inte jag heller. I know. But it's just for one night and no one will look for us here. Säg inte det. Åh nej. Åh nej. Vi kan inte gå in där igen, det är helt omöjligt. Verkligen. Nej. Det här blir ju jättejobbigt. Går vi in där så får vi lämna tillbaka pengarna och då kan vi inte sno klippgrejen. Och vi kan inte sno kläder. För att, ja, det vill ju inte hon. Vad är det för någon symbol? Nej, alltså. Vi kan inte gå tillbaka, så vi får helt enkelt sno kläder. Vi har inget val. Vi har verkligen inget val. För går vi dit så har vi inga pengar. Och då kommer vi bli polisanmälda igen. Sorry, girl. I need some clothes. Nej, jag måste göra det här nu. Finns inget val. Jag har inget val. Well, jag har inget val. Tyvärr. Kom här, vakna. Ja, jag vet. Förlåt, Alice. Men vi måste... Fan vad dum jag känner mig. Behöver vi verkligen den då? Är det viktigt? Men hallå! Så. Amen. Jag vill ju inte... Fokus... Kom igen! Varför vill du inte? Dumma PlayStation. Okej. Okay. Oh. Jag ber om ursäkt alltså. Men vi var tvungna. Jag har inget val. Okej. Oh. Nej. Ja, nu får ni fan skynda er. Då vaknar han. Yes! We are outside! Så, nu går vi till motellet. Tänk inte gå in i det där äckliga stället där. Gå till motellet.
Vi ska inte in i den här konstiga byggnaden. Då lovar jag att vi hade dött. Så, perfekt. Nu går vi in här. We can do it. Hello, I'm just a human with my daughter. Hi. Hello. Hi. I'd like a room. That'll be $40 up front. Jag har pengar. Just need your name and address. I don't have any. Vad är min adress? Så ja. Can I see your driver's license? I don't have any. We were in a rush. I think I forgot it at home. No worries. We can deal with it tomorrow. Yes, we can. Thank you. Have a good night. You too. Good night. Let's go, Alice. Oh yeah. Yes. Good snack. Do you think he believed you? Nej. I don't know, no. Alice. All I know is you'll be nice and warm tonight. 28. Vad är 28? Det måste vara här uppe. Vi går upp här. Eller vi kan ju hoppas på det. 29. Här måste vara 28 då. Kanon! Tänd. Nej men kolla vad fint vi bor. 400 spänn för en natt. Det var inte billigt. Ja nu då. Ja den kanske vi ska slänga. Here, give me your coat. Det gick snabbt att ta sig den där jackan. Häng. Så ja. Ja nu då. Vad ska vi nu göra? Vänta, vi kollar om det finns grejer. Här finns någonting. Först så går vi in här. Titta. Jaha. Var det allt? Hämta och torka kläder. Okej. Here we go. Hello. Klä av. Det låter ju normalt. Okej, jag måste prata med henne. Hon ser väldigt ledsen ut. Vilket är förståeligt för vi dödade precis hennes pappa. I'll just put these in the bathroom to dry. You can do that. Vad ska vi hänga de här då? Där ska vi hänga dem, ja. Nu då? Det finns två grejer. Ja, där sitter du, ja. Titta ut. Okej, vi tittar ut. Nej, det ska vi inte göra. Han kan ju se att vi är androids. Nu måste vi prata med honom. Hello. Why didn't he ever love me? Why was he always so upset with me? All I wanted was a life like other girls. Maybe I did something wrong. Nej. Maybe I wasn't good enough. Jo då. That's why he was always so angry. Oh. I just wanted us to be a family. I just wanted him to love me. Why couldn't we just be happy? I don't know. You'll never leave me, right? I promise you'll never. Aldrig go. I livet. I lova. Självklart. We'll be together forever. Forever. Forever.
Åh, så gulligt. Om inte polisen kommer och tar mig då, det vill säga. You too, Mr. Eller Mrs. Android. Det här spelet är så grymt, det är helt sjukt. Måste det vara här då? Ja just det, där borta. Vad skulle vi göra, Store? Släck. Sådär. Ja. Sleep tight, Alice. Åh, vad så gulligt. Nej, hon har varit med om mycket. Vi får lägga oss här med henne. Hon har ju inget täcke på sig ens. Åh, så gulligt. Det är helt sjukt. Husum. Åh, jäklar vad mycket som händer där. Åh, herregud. Nu ska vi se. Nu ska vi se. Sista stoppet. Klä av bussen. 99% pratar med sopsamlande Android. Japp. Gå in på snabbköpet. Gå det här hållet. Snabbköp. 83%. Prata med 82%. Se burkarna. 51%. Använd Alice som distraktion. 33%. Skäl diskret. 31%. Lämna snabbköpet. 55%. Gud, går vi tillbaka hit. Podd med parkerad Android 67, går till tvättomaten 78, kolla motellet 73, har pengar och förklädnad. Förklädnad heter det. På tvättomat, undersök bla. Lämna kläderna 22, nej. Ja, men det är bra. Alla gjorde nästan samma sak. Nästan. Inne på motellet 27. Och lova, ja, vi sket ju att inte lova. Så vi lovade henne. Klara sover bredvid Alice 22%. Varför bara 22? Vakar över Alice från stolen. Ja, det hade man också kunnat göra, men det behövs ju inte. Och Klara sover på motellet. Ja, men perfekt. Nice. Haha. Ja, men det var för den videon. Jag hoppas verkligen ni tyckte om den här delen. Och ja, nej, jag har inte så mycket att säga. Det här spelet äger, så enkelt är det. Det är så sjukt intressant. Men ni får det jättebra tills nästa video. Och så glöm inte bort att göra allting som ni vill göra här i livet. Peace out! Can't keep me down, lost my thoughts, feel like I could drown. Oh no, can't have it now, buried so deep, I'm below the ground.